jag kommer fram till att den enda person som faktiskt har satt dig på plats riktigt och ordentligt och gett dig en riktig käftsmäll, det är den här gärningsmannen. Är du sur? Nej, inte. Berätta vem det var. Joakim Stenbeck. Joakim Stenbeck. Har du någonsin fått en ursäkt av honom? Nej, vi känner varandra. Vi hade spelat tillsammans i helgen. Alltså. 60 minuter stentuff framhållande, men det händer ju inte. Det är ingenting super. Men tar du allt från mamman här? Joakim Stenbeck, kan du komma upp och säga något? Jag tror jag ska vänta lite grann för förlåtelse. Jag måste nyansera berättelsen. Här, jag har ju lyssnat en stund och ni får en väldigt trevlig version om Chris, som kallas då i handelssammanhang eller Hans Westberg. Och jag tror att den bilden behöver nyanseras. Inte bara för att nyansera. Nej, men den här bilden då, det var ju så här att Hans, han är ju väldigt hetsig av sig på handbollsplanen, lugn utanför. Och jag ligger kanske av samma syndrom. Så efter, ja, inte bara 60 minuter utan flera matcher i rad där den här mannen hade terroriserat både motståndare, medspelare, domare och publik. Så lyssnade jag på det. Sen exakt hur det gick till, man kan säga att min första version då, fylld av försvar, var att han hade försökt hacka hål i min handflata med sin näsa. Och men det där med knytnävsslag, det går jag inte med på, utan det kan, man kan väl kalla det för en lavett. Hur som helst, jag tar på mig skulden, jag slog honom. Jag satte stopp för honom och kallade. Och så vaknar man upp dagen efter, tittar på den bilden lite tydligare och mår lite dåligt och har lite ångest, och så tänker man att jag får nog ringa till Webby eller till Hans Westberg. Men då börjar min telefon ringa och sen kommer det, då får jag tackbrev från hela handen.